Dag 3. Bra väder idag, hör du. Det är fint. Härligt. Och där har du Tivin. Han var med igår då. Ja, visst var det han som följde med igår. Han som satt längst fram. Ja, visst gjorde han det. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Det var mest hela dagen. Kolla fiskekort. Hej, Jimmy. Knut Bengt. Visst var det du som var med igår? Nej, det var min tvillingbrudsyster. Hon var med förra gången. Jag tyckte du såg bekant ut. Ja, men trevligt. Alltid trevligt. Ska ta och fiska lite grann idag. På Skulesjön, tänkte vi. Det var stylad och cool idag. Tillin börjar rösa då. Ja. Det regnar lite i natt. Vad ska du ta för drag? Sandvobblar. En sån har vi här. Fan här. Vad bra att de här sitter så fint här. Ja. Följ med upp allihop. Nya station. Perfekt. Vad har du för drag? Den där. Svingar förbi. Like syns ju väl som helst att det är en Cisco Kid. Jag då. Samma. Vad kör du, Erik? Det är Cisco, men. Det är ingen Cisco. Nej, men måste skära bort. Ja, jag har sett den där då. Du har sett den. Då ska vi se här nu. Ta den i munnen. Mm. Spinorama. Är det jädda? Lycka till du. Men vi tror vi har klarat av allt. Visst är det där en jädda? Det är en typisk jädda va? Jag trodde aldrig jag skulle se en riktig jädda. Vart är det? Men hallå, akta relingen. Vad gör du, jäddan? Nej, men då lossnade han precis då. Akta sprattlar du. Den blöt ner. Vart är tången min då? Akta Jimmy. Rassla inte in dig i mina grejer. Pass it, waiter. Man är alltid 2 sekunder för sent. Han hade betat fast i kanten. Det var snyggt. Kolla jäddan. Inte samma jädda. Finns alltså 2 jäder här som var hungriga. Kolla när den där är. Ja, nu vet jag inte. Mm. Det är kul på bilen, vet du. Platsrullningen. Nu. En rörsjörepris, tror jag. Snart är det du som fick han. Kästan här över dig. Hör du fram hoven? Jag har hoven alltså. Men du, kolla. Den där är stor. Det där är den stabilare än den. Kan vara sjöbe i alla fall. Sjöbe. Nej, jag har snott in i min lina. Jo, sjö. Nej! Sjöbe! Ja, mig! Sjöbe. Men bra! Men... Jag tar ju dragen på mat. Det är en gädda. Men, vänta! Det är en gädda! En gädda! Chokladbollar, heter han sånt. Chokladbollar. Mm. Trin. Kom. Kom. Vad ska du hit och göra, Karn? Nu vill du bara ge mig kameran istället. Nej. Mm. Ja, fläskis. Är det Sjöbe? Det är som den igår runt. Alltså, det är Sjöbe.
Åh! Pig och glad. Ja, fin liten skulgädda. Pig och glad. Har du gjort, Jimmy? Han högg en meter från båten. Vem? Gäddan. Den är fin. Den är pigg och glad alltså. Kan vara störst? Nej. Ja, nej. Jo. Oh. Vad är vi båten för då? Mot det draget? Mm. Störst nyl av helgen kan jag säga. Ska vi ta hoven eller? Är det värt? Ja, Jimmy bara plocka 5 kilos jäder på löpande band han. Satt jättebra. Sitt mig läppen. Han satt inte bra den. Nej, jag får nästan 100 gubbar. Precis i jäderläppen. Mätes väges. Vad säger vi? 4-9. Längta då, längta. Han var en härjad, härjad krigare. Mycket fin. 101! 101! Woho! 100 klubben! Helt. Grattis Jimmy, 100 klubbare! Mm. Det fan vad dålig kondis alltså. Ja, det var så fruktansvärt. Slangen vid slander. Fin teckning. Jajamän. Jajamän. Vi rör med Polly. Häll lite in. Värre lejv. Lin. Värre lejv. Gick mod upp på pojkarna. Ja. Har du lite drag på då? Djup på väppens kvar då? Jag vet inte. Team VS. Orange rapp alla. Inväv. Plockar ska göra det. Ja, så högg han precis vid båten. Tokvevar du? Nej. Ja. Ja. Kanske ska ha lite fart på grejerna i alla fall. Istället för att köra så sakta hela tiden. Segerdansen. Nu ska vi vidare. Flytande gödning. Jag blev sugen på klyftpärer och tjockkorven. Kall det jag tog. Korven. Grillkorven. Nej. Sista stor solstund på hela sommaren. När vi sitter vinter och fryser kan vi tänka på den här dagen i Skule. Då var det varmt och skönt. September, sol. Jajamän. Jag ser inte ens ekologen. Inte bär mig emot, tror jag. Det här blir första gången någonsin vi är i land på den här ön. Här kollen! Här kollen! Här kollen! Vad gör du? Ja, men han lutar ju lite där. Kollen! Men Ica Quantum! Den här vet du! Jag byggde den här på 70-talet vet du. Massivt! Ja. Vad gör du då? Ställa in. Ställ. Jaha, kom här. Kan vi heja ihop er? Kom. Kom och sätt dig. Ja, det är batteri. Man hade ju varit här på typ varenda kväll om man ägde det stället. Vi gör en brygga bara. Gå. La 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 la. 200-200 meter. Aj, jag får be. Jag ska moppa ner det.